Anton. Nu är vi tvungna att spela gitarr. Du tager en rent tätta glasdammarsan med 25 liters rymd ungefär. Och pissgömmet vatten direkt ifrån kran och strösocker från din affär. Ja, 7 kilo socker och 1 paket jäst. Det renaste råvaror blir allra bäst. Sen ställer du flaskan vid ditt element. Där jäser det bäst, det är vittnat och känt. Du fröjdas åt bubblor från glasrörets koll. Det känns ingen lukt ifrån den. När flaskan har stått där i dagarna 12, slå i mera socker min vän. 1 kilo bör räcka och låt den sen vara tills den slutar att jäsa och då är den bra. Du tar en kastrull med ett lock som är tätt. En skruvmuff hos rörmokaren finner du bäst. Ett mjukglödgat kopparrör av 3 meters längd. Du fäster i locket så flink. Det böjs till en båge i luften svängd över diskbänken ner i en hink. I hinken ska röret vara böjt i spiral som kyles av vatten så att den blir sval. Låt röret gå ut genom hinkbotten sen och din apparat den är färdig min vän. Nu tänder du på under din apparat tills det blir 85 grader hett. Och då ska du se att det blir resultat. Då börjar det rinna så lätt. Ja, sen kommer jag av mig där. Typiskt när man står på gröna. Mycket vanligt. Jag hoppar på nästa vers direkt. Men går du och köper systembolagsprit, ja då får du gärna, då ska du gärna få göra. Jag brukar aldrig sjunga den här visan, det är aldrig någon som begär den. Men går du och köper systembolagsprit, ja då må du gärna få göra. I kärlek och omsorg och andäktig flit, jag trivs när jag själv får köra. Jag föredrar inte fabrikslagad mat. Jag får en liter för 3 spänn ur min apparat. Vad vet du om det du från bolaget får? Jag vet att den snapsen är färsk som jag får.